hörde du? Nu gick den igång. Yes. Jag kunde. Ja, tack. Varsågod. Då kör vi. Jag var säkert 5-6 gånger igår, men jag fick inte igång. Det går lättare om man inte har p-bromsen. Ja. Varsågod. Jag fick lära mig faktiskt av en av körkortsinstruktörerna. Ibland så, just med trängselvagnarna, så kan dörrbromsarna vara extra hårda. Okay. Och så man ska iväg från hållplatsen så håller man på sig. Det man kan göra då är att lägga i p-bromsen, trycka på gasen en gång, släppa p-bromsen, och då har dörrbromsarna släppt. Man tänkte inte berätta det. De här vagnarna som ni fick från Avås, ja. Ni har en provvagn också. Eller det behövs inte. Egentligen har ingen betydelse, men nej. Det finns några vagnar. Ja, de har blåat den blå Scania-bussen som det gamla Vekensvagn kommer ifrån. Men om ni har sådana vagnar att man ska ta bort, att man ska koppla bort handbussen som man växlar. Nej. Man ska bort, ja. Sen växlar. Annars, kyrka. Hela vägen skjuter det. Det kör vi som, och du vet så är det 20 år. Det här är 20, ja. Ja. Så vi kör höger. Ja, så nu kör vi som 425 man. Vanliga 25 man. 22 man. Det är mer lik 25. Vi hade sådana boogiebussar på Nobinotiden. Jag får... Kaffe! Fan, snart är en hel tårta, hörru! Ja. Då får du köra höger. Nu tar vi alla kanter vi hittar. Alla hjärnceller åker ner till magen nu. Smälta maten. Ja, det är det. Jag vill prova lite grann med lite mer fart. Så jag måste inte se vart de ligger lite grann. Så. Nu blir det inget mer. Okej. Bra. Jag kan säga att 420 är en lillebror till 422. Så den går motorvägen från Lagnavägen. Och sen när man kommer fram till Turebron så kör den ner och kör på lokalvägen igen. För den går precis tvärt emot vad 445 man gör. 45 man går ju motorvägen fram till Skurebron och sen lokalvägen. Jag fick inte kalla 45 av min syster, utan det är också, så det är storebror då, enligt Damir. Och 445 är också en syrvänderbror. Ja, det var den jag kallade för syr, jag brukar kalla 20 för bror. Tänkte du säga lillebror och storebror som blir nöjd. Vi kör en fast rumoster på istället. Det är ju fredag idag. Ja, just det. Och just det, från och med klockan 12.00 idag så åker alla barn runt 12 år gratis med sina föräldrar. Det är rabatten som jag tar. Ja. 12.00 fredag fram till 00.00 söndag. Nej, det är faktiskt trafik. Det är inget slut på 04.30. Så de får åka ända till måndag morgon 04.30. Hela natten så? Ja, jag tror inte så många barn som åker då. Men... Det är 6 stycken unga, de är under 12 år. Kolla vilken första avsnitt. 6 unga under 12 år. Det kanske inte vara 12, jag tycker då skulle det stå upp till 11. Det är mer tydligt. Eller hur? Ja. För mig är det i alla fall mer tydligt. Man säger under 12. Kan man vara 12 då? Eller? Det är det.
Akta den här vägen som sticker. Vilka ställen är det mest jobbigt med ungar eller problem? Med barn, tänker jag. Alltså, alltså. Ja, vi har typ Rinkeby. Ja, vi har ju inte så. Sånt. Vi har alltså sådana platser där flera gånger, flera kvällar kan vi bara liksom få absolut inte åka dit och passera. Jag vet. Vi måste kasta stenar. Ja. Men poliserna kunde ju inte åka in dit. Eller? Ja, ja, men nu, ja, det finns så, med vad heter polisstationen där? Jag har inte varit med om något. En gång hade tagit med en vagn som ingenting, den där funkade. Det är så yngre hade ju ingenting. Den var blå, men det har haft den länge. Jag har inte hört något. Ingen ville gilla mig. Och då, när jag var på väg till den, så hade jag skulle vilja möta många, massor med bussar som kommer i alla fall. Nu måste de här stänga av det. Eftersom jag har inte kontakt med någon. Men jag bara, fan, ni har ju sträckt redan. Och då började jag bara, shit, säg inte. Nej, vi ska röka. Motorvägen. Jaså, vad skulle vi ha göra? 420, nej, jag tänkte 22 slänger vi in. Jaha, nej, motorvägen. Först motorvägen, Skurebron, sen lokalvägen. Men vi hade ett djur faktiskt, ingen jävla slängde någon säger. Så säkert blev lite sen. Ja.
som inte kör idag. Ja, ner till Gustavsvik. Ja. Och nästa gång vi har en väg under oss är det 114. Vi kör något annat linje som vi tänker på.
Och nu är det som alla lokalbussar. Alla lokalbussar? Ja. Så vi har från 13 till 22. Det är från 9, 9 kommer vi på här också. 9 till 22. Och så 471 som viker av då vi tog upp. Men om den har blivit hal, den brukar vi ha problem med när det är hal tystnad. Det är 30 här då. Ja, här är 30. Men de har ju de här tjänsterna så ja, man kan inte ge den så till alla. Det är ju tyvärr så. 6649 också går här på. Kom då behåll numret. Och det där, ja, den där har vi nyligen fått, ja. Den där, ja, 649 och 48. Ja, de har vi fått. Just det. Det stämmer. Och de är i Björknäs de två. Jag såg den här YouTube-videon igår, som gick för några år sedan. Där det är en gammal tant som står och väntar vid övergångsstället. Och så är det en kille i en sån här slide-bil av en BMW eller vad det är. En Jaguar kanske. Så tutar han på henne så hon ska gå. Hon blir ju jätterädd. Så hon hoppar till henne. Sen så går hon så här jättesakta. Och så rullar hon mitt för motorhuven. Så tar hon handväskan. Och så satte hon på allt hon har. Och då flyger den här kudden. Vad heter det? Ja, just det. Krockkudden. Puff! Hon får en smäll i ansiktet. Ja. Jag skrattar lika gott varje gång. Det var som en kille, de visade den också på nyheterna, en kille som satt på, det är kameran som filmade honom. Han satt på sjön i bilen också, och spelade trummor också, i ratten, helt plötsligt. Det var bara chockad. Den tjejen, ja. En av dem han bara skrek. Ja. Och så sprang han ut. Och hon följer inte av honom, han stannar inte. Ja. Den fick vältina som en negativ kommentar. Ja. Jag kan säga till er. Tänka mig liksom om det är någon med hjärtfel eller ja, men det är inte så att det inte fanns stackars två gamla. Ja, de var lite äldre kvinnor också. Ja, det var ju ingen som var oberörd. Nej. Alla blev ju rädda, mer eller mindre. Och hon spelade så bra. Ja. Sen hade spanjorer en sån där goda kameran också.
Jag var inne i samtidigt och tittade på den här. Och de hade också bara tagit en tjej med en docka. Och en väldigt liten flicka. De fastnade henne på ett hotell, alltså på korridoren. Och alla som kom ut från rummet, de bara alltid skriker eller reagerar på olika sätt. Det var en tjej som blev så extremt att hon sprang mot henne. Den här flickan snackas, hon blev helt rätt. Ja! Man ser henne, hon hoppar. Så det här kamerateamet sprang ut och rädda henne. Den här tjejen var så rädd alltså, att hon chockade så att istället för att springa åt andra hållet så sprang hon rätt mot henne. Exorcisten. Ja, nu är vi någonstans i Forum. Ja, Forum Nacka. Nacka Forum. Nacka Forum heter det. Okej. Jag såg en annan sån här YouTube-video där de... Men det var fake, men det var jätteläskigt att se. Ja, för då fick man se, då hade de riggat upp en kamera, eller något stod med gömd kamera. Ja. Så var det en tjej som kom hem, och hennes pojkvän hade han klätt ut sig en hemsk mask. Hon kom in och pratade i telefonen och med matkassar och grejer. Ställde hon ifrån sig matkassarna och så vände hon sig om och så får hon syn på honom. Och hon blev ju så här, hon skrek ju då va. Och då började jag skratta för det där, jag hör svära humor. Och hon blev så rädd så hon springer ut ur lägenheten. Så springer de efter med kameran. Springer hon ner för trappen och så ut på gatan, så kommer en bil och klipper henne. Nej! Och så bara, det kan inte vara på riktigt. Det måste vara fejk. Ja, och då kom de ju med information sen att det var fejk. Men då var det genast inte roligt längre. Eller den här reklamen för... nu kommer jag inte ihåg reklam för, men vi måste bara rulla nu. När det är en knapp ute på gatan, på stolpen så är en röd knapp. Och ska man trycka så det händer någonting. Och en del går bara att titta på den och en del trycker och det händer ju massa tokiga saker. Och den är så rolig, jag håller på att skratta på ihjäl mig. Och det är det där, det kommer... det som är roligast egentligen är att då kommer de att bära ut en man på vår från ett av husen. Det händer en massa andra som händer. Då kommer de här mannen. Och då tappar de honom i gatan. Och det är hur de får fippla med den här mannen. Då får de in honom i ambulansen. Sen när de kör iväg, öppnar dörren och så rullar han ut igen. Och så blir det skottlossning. Och det var kaos. Man ser folk bara stå. Och den som har tryckt på knappen, hjälp, vad har jag gjort? Och det roliga är att det kommer en tjej på en motorcykel i bara bikini. Fransmannen, de är alltid ute med det här. Så hade de en tjej i något av sina par som går in och handlar kläder. Så kommer en tjej och här tar hon det här i läppstift. Och den är bara ordentligt här. Så det blir som en lugn. Och sen bara frågade hon om hon hade hjälpt honom att ta bort dem och sen precis så länge. Men det kan gå in och stå på prova liksom. Så han går in och provar hans tjej. Det här är alltså många som blir chockade. Alltså tjejerna som var tillsammans. Hans fru eller hans flickvän. Och sen efteråt när han klär sig kommer ut, han kommer upp liksom, så vi kan se. Så kommer han ut. Och så säger den här tjejen, vänd på det så ska vi se. Och precis när han vänder så ser tjejerna och de ser den där. Jag bara, men vad fan har du här? Jag har inte rött där, det är som en som någon kist liksom. Och sen är själva omklädningsrummet, de har en dörr där inne som han inte märker. Där kommer en tjej, en snyggen med vet, så håret så. Hon bara,
ring mig lite till. Du skulle bara se minnet på deras flickvän alltså. Va? De var bara liksom, va? En blev så arg alltså. Jag bara, men de flesta blev bara, va? Ja men jag, och han bara, han stod där. Ni kan inte säga att jag inte bara gjort någonting. Han där märker plus att det är sig kommer ner. Och den andra som gjorde den där, hon bara, och sen när de säger det, de var där, bara, åh, vad det skulle vara sen, de var glada de var. Men sånt är roligt. Ja, jag tycker också det. Ja. När de hittar på sådana. Det är som den där AMV när den går. När folk trillar hit och dit och jag skrattar så jag tjuter. Ja. Det är jättebra att titta på om man är lite ledsen. Om man tittar på den blir man glad igen. Barnen var små, då gick ju dolda kameran, ja, svenska skämt så. Ja. Men jag såg så på, det var Gri körde med Kresi, alltså Gria. Ja. De hade en massa med så. Ja, du vill ha ett den här American Funniest. Ja, det finns på femman. Ja, det är ju på femman. Den körs fortfarande varje kväll. Den tittar vi också på när barnen, när det inte finns något, oj, vill jag bomba. Ja, just det. Men sen, vad heter de här, två filmer som jag tycker. Jag men äldsta pojke, när vi såg den första gången. Det är Jessica också. Vad heter de här killarna som gör sig illa på? Fan är det? Nej, jag vet inte. Jag vet vad du menar. De testar massa olika grejer. Är det på Discovery och vår? Alltså det finns filmer. Alltså hela filmen. Ja, det finns hela filmen. Nu såg jag till den andra filmen. Jackass. Jackass, just det. Det är så bra. Jag hade sett Jackass när han skulle, de tog en kille och gjorde honom som en arab, ni vet, som en muslim. Okay. Med skägg och allting. Ja. Och sen skulle han åka med en taxi och sen skulle han visa honom att han har bomb. Men det värsta det var, han liksom, i verkligheten det är han som kommer att bli lurad av taxiföraren. Så de lurar honom. Vad händer? Han börjar prata om saker och sen de inte visste göra, så helt plötsligt så bara visa honom med dem där. Och det här taxiföraren blir så arg på honom, och jag slår honom alltså, du vet. Jag slår. Och sen kör honom till en vad heter det, parkeringsplats. Och han börjar, för han har mikrofon, han bara säger, ja det är någon som han tvingar honom, kom hit, din jävel. Och sen stoppar han honom, han hade pistol den där killen, och stoppar in honom i bagageluckan. Taxiföraren från Indien. Och den andra han ropar till dem, han har kanske inte blivit på honom. Så bara, jag kommer inte upp, det är något som händer. Och den andra bara, jävel, jag ska skjuta dig. Och så börjar han köra med honom, han kör bara i parkeringen med honom. Den andra tror att han ska ta honom. Och det bästa med det är inte bara att se. När han får veta att när han stannar och han tror att nu kommer han med det, så bara att jag skrattar åt honom. Men det bästa är att när han får veta att han bara, de visar honom det här skägget som han fixade till honom, var det kommer ifrån. Då hade de tagit ner byxorna och visat att det har jag sett. Det kommer jag ihåg.
Han den där jäveln som gick till banken.